Den 1 oktober börjar det nya hydrologiska året. Men anledningen till att vi hydrologer skaffat oss ett eget nyår är faktiskt lite mer än att vi vill ha en till anledning att fira. Det hydrologiska året är en 12-månadsperiod som valts för att matcha den hydrologiska cykeln. Och eftersom vårflöden beror väldigt mycket på den nederbörd som faller under hösten, till exempel den snö som inte smälter förrän under våren, så funkar det inte riktigt det vanliga kalenderåret för det här. Om man vill få med allt relevant vatten i sina beräkningar måste man börja några månader tidigare. Efter vårfloden kommer flödena sedan minska med tiden på grund av ökade temperaturer och upptag av växter. Flödena sjunker till någon gång i slutet av sommaren då cykeln börjar om igen med de höstregn som fyller på vattenmagasinen. Det hydrologiska nyåret markerar alltså en period då vattenflödena slutar minska och istället börjar öka igen. När det här infaller beror såklart på var man befinner sig. I Sverige passar den 1 oktober bäst, men våra grannar i Norge, de tjuvstartar sitt nyår redan månaden innan. Och i till exempel Australien så börjar det hydrologiska året redan i juli. När man än satt datumet så har man valt in en tid när vattennivåerna är låga och mängden snö är liten. På det här sättet försäkrar vi oss om att skillnaden i magasin från år till år är så liten som möjligt, vilket också gör det enklare att räkna på en av hydrologins mest heliga ekvationer, vattenbalansen. Den här ekvationen berättar att det samlade flödet i ett område utgörs av den nederbörd som faller om man först tar bort det vatten som avdunstat och sedan justerar för förändringar i magasin. Förändringar i magasin kan vara både positiva och negativa och rätt stora över korta tidsperioder, vilket gör dem lite kluriga. Men det fiffiga är att över ett hydrologiskt år, tack vare hur vi valt det, så kan förändringar i magasin försummas. Det här gör det både enklare att räkna på vatten och också att modellera det. Så även om det kan kännas som att allting börjar mörkna och ta slut nu, så är det hydrologiskt sett bara början. Och med det vill vi hydrologer önska er en god höst och ett gott nytt hydrologiskt år.